jag ska lösa den här ekvationen. Så det jag gör här då först är att jag studerar vad jag kan göra. Jo, om jag multiplicerar den här med minus 2 så kan jag använda additionsmetoden. Så jag multiplicerar den med minus 2 där. För då kommer de två att ta ut varandra. Så jag får 2x minus 8y plus 12 lika med 0. Sen får jag då minus 2x då. Det där blir plus 24y och det där blir minus 16 är lika med 0. Och så sen så sätter jag klammer här och adderar vänster och högerledet. Så får jag det där blir 0 och det där måste ju bli då 16 stycken y. Sen så får jag minus 12 minus 16 blir minus 4 är lika med 0. Jag adderar 4 på båda sidor. Så får jag 16y är lika med 4 så där. Och så sen så delar jag med 16. Delar med 16 så får jag att y är lika med en fjärdedel. Så 4 sextondelar, det är samma som en fjärdedel. 4 genom 16. Så där 0,25. 0,25 det är en fjärdedel. Så här har jag vad y är. Då gäller det att ta reda på x. Så då sätter jag in det här i den här. Vi kan ta den övre. Enklare tror jag. 2x minus 8 gånger en fjärdedel plus 12 är lika med 0. Så jag får 2x minus 8 fjärdedelar plus 12 är lika med 0. 8 fjärdedelar, det här är lika med 2. Så jag får då 2x minus 2 plus 10. Det här är alltså då plus 10 är lika med 0. Sedan så subtraherar jag med 10 minus 10. Får 2x är lika med minus 10. Så sen så delar jag med 2 där. Delar med 2 där så får jag att x... Oj! Delar med 2, delar med 2. Delar med 2. Dela med 2 så får jag att x är lika med minus 5. Så svar. X är lika med minus 5. Och y är lika med en fjärdedel. Så. Eller om man vill så kan man skriva följande. Man kan skriva x lika med minus 5. Och y lika med 0,25. Sådär.